who's a good boy? I am. Alltså den här är typiskt jävla kö, Lane kan ju... Vi har mega... Jävla lätt att vinna lane, men sen när det är välkommen till teamfight kommer vi fan inte kunna göra någonting. Det är för mycket mechanics, men nu är vi här. Fucking. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Åh, Jesus! Ja. Ja, bingo lotto! Hello! Alltså... Jag tycker att det är bra. Ja, superfest! Boing. Boing, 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 boing. Boing, boing. Ja, vi divar, vi divar. Jag vill ta och drake. Oh no! Kom igen. Jag tog det då! Varför vill jag inte ge mig en assist? Döda den då! That is a four-dimensional joke! Ja, tänkte la det! Säger du det, säger du det? Silence of the Lambo! Kom här, köpa! Han var inte från Ignite där även. Jaja, jag har keine Mana! Nej, gud, han kommer dö! Aber doch, sie sieht kein Problem! Lägg in kampen. Vad fan. Jävlar vad han fick jag sönder med. Jag vet att jag stör, men han ska bli en knarkare. Gud då? Vad fan! Wow, jag tror vi ville gå in. Jag är där mot reflex faktiskt. Vad är det? Bangkok. Nej, det är så jävla tråkigt att se. Alltså. Det är så tråkigt att kolla på. Vad menar du? Jag är ju så... Det bästa är det här med... Jag ser ju det ju då. Jag kan inte andas. Jag visste inte att de hade... ...awards. Ja, det var tråkigt faktiskt. Singolotto! Alltså, om jag kan få ut honom liksom. Jag har varit med länge, vet du, jag är rutinerad. Åh, fitta! Ja, det är så jävla tråkigt, vad fan, alltså...
Hur lång range har den här jävla skitulten alltså? Nej! Why are we still here? Just to suffer. Ja, döda honom då. What the... Oh, yeah! Vi tar den med, Nej, okej. Kimetan desu. Oj. Jävlar vad sjukt det är. Åh, vilken stor kuk. Åh, oh. Anton är fan sämst! Så lite ris! Han kommer ju inte... Så fort du drar här. Ja, jag flashar då. På den. Nästa. Killa! Ja, heal, ingen heal. Hon kan dö då, JADÅ! Fan, det är vad är det som händer? Arro! Min autism! Nej! Kunde draken ha? Nej! Åh jävlar! Jag kommer ju. Oh my god, nej. Jag kommer fan. Det här händer ju. Jag kommer inte ha det. Det händer ju! Jag kommer med TP. Ja, jag kommer. Där vinner det. De går in med, det är sjuka va? Bingo Lotto! Ge Urgot alla kills. Oh my god, det är det där! Jag tycker att det är bra. Nej, vad händer med min ult? Okej. Aj! Vad sa du den igen? Sinch TV. Nej! Oh my god! Aj! De kör på mig nu. Här. Jag går på. Gå in. Ja. Ultar, backline. Jag har Darius på mig. Vänta. Slår honom. Nice. Vänta till Anton. Det kommer boomerangen också. Oj jävlar. Ja, okej. Ja, det är bara rätt att skölda. Gör det! Ja! What? Ja! Ja! Holy, alltså... Vänta, va? Hjälp mig. Jag är hjälpen. Hjälp mig. Ska du hjälpa mig? Men vad fan? Jag är hjälp mig. Nej, jag orkar faktiskt inte mer LOL nu. Nej, det är sista gamet nu. Prova nu. Okej, varför du så jävla lätt om mig? Visst. Prova. Ah, fuck. Det här var fel håll. Åh, nej. Hur var vad fan hände efter du blev hjälpen, Gustav? Ah, kack. Okej, bye, ha det gött. Ja, bra deathbush nu. Ja, det var deathbush för oss. Amen. Amen. Ska vi FF eller? Ja. Det är legit report på Gustav, men förlorar nu.
Vad gör du? Är det ändå den knormen? Guys, help me, please. Nerd! Nerd, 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 nerd! Nerd, nerd, nerd! Oskar har ju tappat det. We're letting the disabled not fuck you up! What up?